marka waxaanu leenahay waxaanu garab istaagaynaa aniguna afka swedishka oo ay fahmaan 4 waddan Finland, Sweden, Norway iyo Denmark ayaana fariin u dirayaa mataqaanaa dowladahooda iyo international community ku dhex jira ama inaga jaaliyadaheenna yara seexday inaynu kicino halka ka kicino oo aynu tusno in ay iyaguna ka qayb qaataan Helsingør from Burco Andrestad i Somaliland. Somaliland har sitsat börjat ta sitt självständigt från Somalia 1991. Vi har varit ett eget land 1960. Vi har fått erkännande från England och det som vi gjort att vi har gjort ihop med Somalien. Alltså vi har gjort ett gemensamt stat eller gemensamt regering till Somalien 1960 juni. Vi har haft ett jobbsatt landet och efter detta vi har tagit beslut att ta tillbaka våran regering tillbaka. 1991 vi har bestämt i Burco här i den här staden att Somaliland ska vara sitt eget sätt, regera sitt eget land. Jag vill här först och främst tacka Kevin Williamson som har tagit upp frågan att Somaliland ska ha erkännande. Det är dags att ha erkännande för att vi har gjort allt som man skulle göra för att starta och styra sitt eget land. Vi har gjort våra soldat, vi har tagit våra gränser tillbaka. Vi har gjort krig i landet och det finns inte så mycket att göra. Det finns inte så mycket att kriga. Vi har gjort allt som man skulle göra. Så vi vill att ni ska, precis samma sak som Storbritannien, jobba hårt, ta upp frågan och hjälpa till att stödja Kevin Williamson och andra. Sist men inte minst, i Sverige finns en förening, Somalilandföreningar, som vi vill härifrån att de ska jobba hårt och ta upp frågan. Vi ska skicka här rapport genom riksdagen, i Somalilandriksdagen, skicka till Sverige att de ska jobba hårt och ta upp frågan. Det är dags nu att erkänna Somaliland. Tack så hemskt mycket. Waxaan ka waramay in ay Somaliland wax laale wixii ay dawlad lagu aqoonsan lahaa qabsatay oo ay gacmaha is haysato oo meel walba ay uga soo jeesatay in ay dawlad noqoto inay xuduudaheedii wanaagsan yihiin inaas militarigeeda iyo booliiskeeduba ay shaqaynayaan in ay dee wax walba looga baahan yahay ay jiraan marka in arrintaa ay ku baraarugaan jaaliyadaha kale iyo dawladaha kale ee adduunka Somaliland ha noolaato.